och sen hoppar man. Emma Gren kommer vara min handledare under de här dagarna. Jag har så dålig kondition så jag kan inte prata nu. Ska lära känna henne och livet som höjdhoppare. Stjärten! Hur länge var det ni? Typ 9 år. Det är verkligen alla känslor liksom. Mm. Ja, förlåt. Vi får se om det här är ett jobb för Berg. Ikväll 9:00 på Kanal 5.